Vad är det? Jag är på ICA Maxi, i kaféet, i fikan med dig. Ja. Ja, det är söndag, 13 dagen. Ja. 2000, vadå? 2019. 2019 är det nu, va? Är julen slut, eller? Ja, kan man säga att det är den sista officiella juldagen. Idag? Så det är ny julslut hårt? Ja. Handväxt eller delvis? Alla julsocker går bort. Alla julsocker går bort. Ja, vi får se. Mm. Nu får vi börja handla. Det är $10. Det är $10. Det är $10 idag. Nej, det är väl den sjätte. Det är idag, va? Det är idag. Sex. Va? Det är väl någonstans. Vad är det för någonting? Knut och namnsdag idag. Namnsdag? Ja. Vad är namnsdag? Knut och slut. Det är julens slut. Ja. Ja, det kan man väl säga. Knut och namnsdag idag. Mm. Vad säger du? Tänk kanske man julgrejer och julgranar och sånt i kåret och allting. Vad ska du säga till Knut? Angeligt? Va? Du säger grattis på honom. Säg grattis. Grattis? Det var då? Knut Angered. Varför det? Arne Amstad. Jaha, okej. Okay. Grattis, du måste grattis åt det. Ja, grattis Knut Angered.